Tjena, Gustav Lindström heter jag, 19 år gammal, spelar back med nummer 65 på ryggen. Ja, Gustav, om vi börjar med att blicka tillbaka då på din senaste säsong, hur ser du tillbaka på den? Det var en rolig säsong. Spelade ju med Timrå i 20 där. Utlånade lite hit till Hudik. Några matcher till Sundsvall också. Men mestadels hit, så det var en rolig säsong. Mycket som hände och det blev ett tråkigt slut här i Hudik tyvärr, men annars var det roligt. Det var ju första säsongen du fick prova på seniorhockey också. Hur stor skillnad tycker du att det var mellan juniorhockey och seniorhockey? Ja, men det var stor skillnad skulle jag säga. Det var större spelare såklart, lite mer taktiskt. Jag var tvungen att tänka lite mer, göra snabbare beslut, lite mer. Kan hända lite mer oväntade saker i 20-spelet, men ja, det var roligt att spela seniorhockey. Du lånas ju som sagt in till Hudik Hockey lite till och från under senaste säsongen. Hur ska det bli att få vara med från start nu? Det ska bli riktigt roligt. Jag känner ju de flesta sedan förra säsongen och jag trivs väldigt bra här, så att när Hudik erbjöd mig att komma hit så var det inget att tveka om. Så det känns riktigt bra. Vad är dina största styrkor skulle du säga som spelare? Jag är stabil i defensiven och kan bidra framåt. Kan sätta stopp i deras spelvändningar och ta upp ytor, stoppa spelet och bra första pass. Slutligen, hur ser du på dina egna förväntningar ut då inför den här säsongen? Det ska bli en rolig säsong. Vi har ett riktigt bra lag och vi vet vart vi ska och alla är beredda att göra jobbet för att komma dit, så att jag tror det kan bli en riktigt rolig säsong. Tack så mycket Gustav och stort lycka till. Tackar.